Brukar du leta hotell på nätet? Har du lagt märke till att det oftast är olika priser på exakt samma rum? Trivago gör samma jobb. Trivago gör jobbet åt dig. Trivago jämför priser på 8 hotell på 3 bokningssidor och appar. Och detta på en och samma gång. Så istället för att du kollar i timmar och betalar för mycket, så gör Trivago det enkelt att hitta det ideala hotellet till det bästa priset. Gå in på Trivago och skriv in vart du vill åka. Sen väljer du ett incheckningsdatum och ett utcheckningsdatum. Och sen trycker du på sök. Lättare än så är det inte. Trivago söker igenom ett tretal sidor och appar på en och samma gång. Och visa de mest populära hotellen. Justera priset så att det passar din budget. Du kan välja hur många stjärnor. Eller kolla bland alla 4 omdömen och recensioner. Trivago visar dig alla olika priser för exakt samma rum. Det är på så vis du kan vara osäker på att du hittar det optimala ideala hotellet för det sämsta priset. Hotell Trivago.